ledigt här nu då. Ledigt här nu då. Plockar jag isär hojen och lyfter under den. Ja, det var ett grusäventyr. Målet var att korsa gränsen på grusväg i skogarna här. På ett spår vi har gjort hemifrån, men det var bommar och grejer så att många timmar nedlagda på grusväg i slovenska skogarna. Sluta med asfalt i alla fall. Så vi tar oss över på en annan gränsövergång. Då har vi kommit in i Kroatien. Rätt började det har bara gått en halv dag, men vi har varit lite gruvkörning och lite dåliga grusvägar och roliga grusvägar. Så nu kör vi motorväg en stund för att avancera, för det har tagit alldeles för lång tid enligt plan. Så precis utanför gränsen till mellan Slovenien och Kroatien så drar vi motorväg nu. Nu är vi framme
Ja, vad heter det? Sibenik tror jag orten heter. Nej, kanske inte alls heter. Nej, här har vi i alla fall fått parkerat hojarna. Och där inne det gula huset bor vi. Och vi hoppas att det finns en restaurang. Påbundet för ikväll. Jävlar vilket tv. Ja, en stor tv. Det blir middag, öl och tidigt i säng. Jag har haft Jävla då. en jävla dag har det varit. Ska jag inte svära då, men det var det. Regn. Det mesta. Kör vilse i skogen. Får köra flera mil tillbaka. Det är mycket grusvägar i Slovenien. Mycket grusvägar. Ja. Skogsavverkning, så det var spännande, men det gick ju bra, så att det var ju ändå ganska kul. Ja, det var det ju. Det hade varit ännu roligare om vi kunde kört över gränsen på grusväg, men det sket sig. Det sket sig. Och det har regnat. Min hoj krånglar lite grann. Krånglat med navigator. Jag har krånglat med navigator. Ja, det har varit någonting hela tiden. Så det slutade med att vi forcerade, körde 45 mil in i Kroatien. Ja, på motorväg. På motorväg. Nästan nederlag. Men vi fick köra ju kapp lite mil efter att vi har haft det lite roligt också då. Ja. Men nu är vi här. Nu stänger vi den här dagen efter lite mat och öl snart. Ja. Det är vårt boende för idag. Det är som Visovarts Rooms and Restaurant. Så här har vi nu kommit till rätta. Och efter den här dagen så... Ja, jag säger inget mer. Idag så börjar vi uppe i Kroatien. Där kommer jag inte ihåg vad stället hette där vi bodde. Pivka. I Slovenien, ja precis. Slovenien. Och sen så skulle vi köra på våra blåa spår. Kom in på grusvägar. Så vi körde kors och tvärs på grusvägar. Hittade inte ut och det var en massa avverkning, skogsavverkning. Så det blev det tog lite längre tid än vad vi räknade med. Så sen körde vi faktiskt tyvärr motorväg hela vägen ner in i Kroatien och så fram till hit. Skred in. Lite besvikna över att inte ta oss in på och se på vattenfall. Kunde ha gått in, men det hade kostat oss knappt 1000 spänn för att se ett sketet vattenfall, fast det är ju ganska stort då. Men vi sparar de pengarna och så åker vi vidare istället. När vi är i Primosten, ute står hojarna, vi sitter in och dricker vatten och kaffe. Vi ska snart dra oss vidare. Primosten är en turiststad också med anor från medeltiden och en historia som vi egentligen inget kan om, men väldigt mysig stad, likt Borgholm eller en annan sån här stenhusstad. Mysigt faktiskt.
Vi gör ett stopp på en camping här norr om Togir där vi träffar Mikael och Susanne. Vänner som vi lärde känna i Mexiko för en 10-12 år sedan. Det ska bli kul. Då vet vi vad det är. Riktigt kul att få träffa Mikael och Susanne igen och luncha på den här campingen. Perfekt stopp. Vägen vi kör på nu ligger sydost om Split. Kan inte hitta vare sig vägnummer eller annat på den här vägen, men den är grymt krokig och kul att köra. Sånt här är ju inte så roligt att filma, men vi säger också att vi alltid ska göra det. Så glömmer vi bort att göra det. Här är Glenn fram verktygen för att skruva på hans hoj. Min har krånglat och nu var det dags för hans och inte riktigt fungerar som det ska. Uppsök verkstad, säger de bara. Tanken var att fortsätta här i bergen söderut, men av 2 anledningar så bryter vi rutten och kör ut mot kusten igen. Dels för att vi inte hittar något boende i bergen utan i Selina som jag åker till nu. Och så funderar vi under kvällen om vi ska åka till Split och hitta någon MC-verkstad för mitt uppkomna problem här på hojen.
har vi landat i Selina längs Kroatiens västkust här. Började i någonstans vid Krka nationalpark till Togir, norr om Togir, och träffa kompisar där som vi inte har sett på många år. Så var där med husbilen och hängde där några timmar, fick första doppet. Superskönt. Drog vidare. Ja, käka pizza och drog vidare. Ja, upp i bergen lite grann. Långt upp i bergen. Och där. Stannar min hoj. Inte stannar, men gasen hänger sig på 2 500 varv. Stänger av, startar. Ingen respons på gasen. Panik. Pajar dagen, pajar kanske resten av semester. Men du lyckas fixa det i alla fall på något sätt. Ja, det stod ju åkt till närmsta märkesverkstad omedelbums. Men jag bröt batteriet, satte på det igen och felet var borta. Så att, ja, lite oviss framtid kan man väl säga. Ska försöka ringa till Kenneth MC imorgon och supporta lite. Vår hemmasupport. Våra stjärnmeckar. Våra stjärnmeckar, ja verkligen. Så dagen idag, vi kom inte så många mil som vi hade planerat. Men 20 drygt. Ja, superbra halvdag där vi tog i bra körning där vi hann med i bergen. Men nu tar vi kväll för idag. Det blir en ny dag imorgon. Någonstans där nere ligger Kotor.